Jag tror du är väldigt sugen på en lammkott eller lammkött. Ja, du kära syster, vem är inte det? Mm. Se, den ser lite sådär... Ja, som jag kommer att se ut när jag åldras, kanske. Vad är risotto annars? Jag kommer inte ihåg det. Vad är det, ris och... Otto? När jag var pojke så var 70 ganska gammal, men... Vi 70-åringar känner oss inte gamla längre. Nej, och ni svänger på kroppen som om ni vore 20. Ett uppsträckt långfinger lär vara ett tecken på uppskattning. Inte för att skryta, jag har fått se det många gånger. Dra din chicken tikka. Ja, det beror på vad man tycker. Vad tycker du då? 10 minuter. Och jag tycker vi tar en titt på efterrätten. Kan det vara någon maräng-switch? Switch? Jag tror vi får switcha språk här. Men varför alla dessa hung då? För att man ska tagga till, kanske? Nej, Peter, du får inte sätta servetten över mikrofonen. Du är som min fru. Aha, you wish. Själv ska jag sminka mig som morfar och göra mig fin. Ja, ta det lugnt, akta lårbenshalsen. Vad gör du? Har du blivit myggbiten? Va? Ja, det var skönt det där. Den här terminen så läser vi barnmedicin. Jaha. Och psykiatri. Och även gynekologi och obstetrik. Gynekologi, säger du? Skulle du kunna titta på en grej som... Jag har inte läst den, det är det jag har kvar. Ser ut som ett gäng hyenor har varit framme. Chante. Du sjunger som Australiens Carl Bildt. Jag brukar besnegla på en bara när jag handlar på ICA. Tänk att någon gång ska jag prova en sån där. Men du är lite för feg. Jag brukar ju inte få sitta med vid bordet, men det här är ett väldigt speciellt tillfälle. Okay. Är ni singlar? Nej, förlåt. Ska jag inte. Jag är ogift. Hur kommer det sig? Ja, vi tycker det är mer spännande med samboförhållanden. Jaha, ja, men du har en. Ja, 40 år. Då ägnar jag mig mer om klasstårtan. Ja, tycker jag är rätt. Mm.